Då tänkte jag att vi skulle lösa uppgift 7.26. Kapitel 7. Och den lyder så här. 10,0 gram natriumhydroxid i fast form har lösts i vatten till volymen 500 kubikcentimeter. Och i avgiften så ska ni beräkna pOH-värdet i lösningen. Och i B ska ni beräkna pH-värdet i lösningen. Okej, 7.26. Då har ni fått reda på i avgiften, vad var det vi skulle göra? Jo, vi skulle beräkna pOH-värdet. Det vi måste göra nu är att räkna ut koncentrationen av hydroxidjoner i den här lösningen. Och för att kunna komma så långt, vi har ju bara egentligen fått reda på hur stor massa natriumhydroxid de har löst och hur stor volymen av den här lösningen är. Då måste vi börja tänka stökiometri, det vill säga gå tillbaka till kapitel 6. Och börja med att skriva upp massa. Natriumhydroxid är lika med 10,0 till och med gram. Vi har molmassa natriumhydroxid som vi kan räkna ut då med hjälp av vårt periodiska system. Då har vi molmassan för natrium som är 22,99 gram per mol. Vi har molmassan för syre som är 16,0 gram per mol. Och vi har molmassan för väte som är 1,008 tar vi. Gram per mol. Oj, nu blir det trångt här. Och jag får skriva här ner. Det här är lika med 39,998 gram per mol. Då kan vi räkna ut våran kära substansmängd. Ni kommer ihåg att vi har ett samband. Substansmängden är lika med massa dividerat med molmassa. Och då kan vi räkna ut substansmängden för det som vi nu har lagt ner av natriumhydroxid. Den här substansmängd natriumhydroxid. Så substansmängd natriumhydroxid är lika med massan 10,0 gram dividerat med molmassan 39,998 gram per mol. Och räknar man på det här så blir det 0,25 mol. Då har vi en styck substansmängd. Vi har också volymen på den här lösningen som är tillredd. Volymen natriumhydroxid är lika med 500 kubikcentimeter. Och skriver vi om det här i kubikdecimeter så blir det 0,500 decimeter 3. Substansmängden har vi redan räknat ut. Och vi har ett samband. C är lika med N genom V. Sätter vi in de här värdena som vi har. Substansmängden för natriumhydroxid är 0,25 mol. Volymen av lösningen är 0,500 kubikdecimeter. Och räknar vi det här så blir det 0,5 mol per kubikdecimeter. Då har vi koncentrationen natriumhydroxid. Och det här är ju en stark bas. Det innebär att koncentration hydroxidjoner är lika stor. Det vill säga vi har lika många mol hydroxidjoner som vi har mol från början natriumhydroxidenheter. Det här löses ju upp i vattnet då. Så vi kommer få natriumjoner och hydroxidjoner. Så att koncentrationen NaOH är lika med, och nu skriver vi ju sådana här klamrar när vi har joner, lika med koncentrationen av hydroxidjoner som är lika med 0,5 mol per decimeter 3. Så vi har hydroxidjonkoncentrationen och då vet ju ni att pOH som vi ska räkna ut här i uppgift A. pOH är ju lika med negativa logaritmen av hydroxidjonkoncentrationen som är negativa logaritmen av 0,5.
Och negativa logaritmen av 0,5 det är 0,3 det. Så svaret i A det är att POH-värdet är lika med 0,3. Sen hade ni en uppgift B. Nu börjar det bli ont om papper här. Då skulle ni också räkna ut pH-värdet. Och det behövs inte så många rader till det. Ni vet att pH plus POH är lika med 14. Då sätter vi bara in POH-värdet här. Det vill säga pH är lika med 14 minus 0,3. Och det här pH-värdet då, det blir ju basiskt. Det blir 13,7. Och det visar att vi har en basisk lösning. Och vill man nu vara extra noga ska man skriva ett svar här också. Svar. pH är lika med 13,7.